två. Kör! Invändigt favoriten 1 Nibali, utvändigt 2 First Lady of Chelsea, så kommer också nummer 4 Elektra UR. Galopp för nummer 6 Alka de Vandell och för 5 Cash Heavy. 2 First Lady of Chelsea, 4 Elektra UR före 1 Nibali. Galopp längre ner för 10 Nybys Maja. Nummer 2, First Lady of Chelsea, före nummer 4, Elektra UR och favoriten 1, Nibali. Som fjärde nummer 3, Epolo. 500 meter, 1.17,3. Som femte sedan nummer 8, Delma, följd av nummer 9, Maidenheart. Sedan 7, First Roper och 6, Alka de Vandell. Nummer 2, First Lady of Chelsea leder med 4 Elektra UR i rygg. Tredje favoriten 1 Nibali. Sedan 3 Epulu som femte nummer 8 Delma. Samtidigt som 2 First Lady of Chelsea på väg upp till passering 1000 meter efter 1.18,9. Vi börjar sista varvet med 2 First Lady of Chelsea först. Snett utvändigt nummer 1 Nibali. Ryggledan för 4 Elektra UR. Tredje par invändigt 3 Epulu har utvändigt nummer 8 Delma. I rygg där finns nummer 9 Maidenheart. Sen är det 7 Roper med 6 Halka de Vandell på utsidan. Och så avslutar nummer 5 Cash Heavy. 700 meter återstår. Nummer 2 First Lady of Chelsea, halva längden före 1 Nibali. Där bakom som tredje 4 Elektra UR. Så det har blivit en liten lucka sedan till 3 Epalu, 8 Delma och 9 Maidenheart. In i sista kurvan med 2 First Lady of Chelsea ledning. 1 Nibali finns längden bakom. Tredje häst är 4 Elektra UR. Nummer 2 First Lady of Chelsea med 1 Nibali utvändigt. Tredje häst är nummer 4 Elektra UR. Först in på upploppet kommer 2 First Lady of Chelsea. 1 Nibali utmanar på utsidan. 2 First Lady of Chelsea längden före 1 Nibali. Nummer 2 First Lady of Chelsea leder. 1 Nibali finns på utsidan någon längd bakom. 2 First Lady of Chelsea är på väg mot segern. Nummer 2 First Lady of Chelsea. Diskvalificerad nummer 7 First Roper.